Hejsan hejsan! Först och främst så vill jag bara be lite om ursäkt för att det är lite kast med videos denna veckan. Och det beror på att jag är iväg nu tisdag till torsdag. Jag vet inte när ni ser den här videon, onsdag eller torsdag. Kommer komma hem torsdag kväll i alla fall. Och sen ska jag iväg sen igen på lördag för signeringen Kungsbacka. Så att jag har inte haft möjligheten att få till videos. Det har varit lite så här, vad ska jag filma och lite så här. Så jag ber om ursäkt för det att jag är så denna veckan. Men vi får försöka ta igen det nästa vecka. Jag vet att ni vill att jag ska göra typ något julbak eller något julinspirerat. Så att vi alla vet ju hur det går till när jag bakar. Så att jag tror det kan bli kul. Som sagt, jag ber om ursäkt. Jag hoppas att ni har överseende med det. Jag har ju behövt spela in videos i förhand just för att jag är iväg nu. Och då så här frågade jag på min Insta-story så här, finns det någon speciell video ni vill se? Och vi kan väl kolla lite på vad folk skrev. Någon skrev, gå på dejt med en kille från Instagram challenge. Någon skrev, hur man får bjuda dig på dejt video. Inte riktigt det jag var ute efter, men jag tackar för tipsen. Däremot så var det många som skrev att jag skulle göra någon smink challenge-ish. Och då kom jag på den här videon som jag ska göra idag. Det ska bli så kul. Ni vet ju att vi har haft den här diskussionen en del på kanalen på den senaste om att tycka om sig själv. Och att jag har haft insecurities, använt mycket mycket smink för att täcka, ändra allt sånt där. Och att jag kom till insikt då att jag inte ville ha det så, utan att jag ville tycka om mig själv precis som jag är och att det inte behöver vara så mycket smink. Så då kom ju jag på den briljanta idén att jag ska dra ett streck igenom mitt ansikte och sen på ena halvan ska jag sminka mig så som jag sminkade mig då och på andra sidan sminka mig så som jag sminkar mig nu. Det ska ju verkligen bli intressant att liksom gå tillbaka i tiden lite och se hur illa det egentligen var. Alltså jag sminkade ju mig väldigt väldigt mycket och man får givetvis bestämma själv hur man vill sminka sig, men jag vill inte sminka mig så just nu i alla fall. Utan jag vill att det ska vara samma person när jag har smink och inte har smink, liksom att det inte är såhär wow, who are you? Håret är uppsatt, nu är det allvar. Fram med pennan och dra det här strecket. Så att jag ska sminka mig så som jag sminkade mig i somras. Det var en sminkning som var lite rosa som jag gjorde hela tiden. Vi kör då den här sidan med så jag sminkade mig förr. Jag använde faktiskt ingen primer, alltså så jag sminkade mig nu, så att vi skiter i det på den sidan. Vi tar bara på den här. Så att det här ska vi tjuffa över hela skiten liksom. Och en av de grejerna som jag var lite osäker kring var liksom rödheten på min hud. Utan jag ville att det skulle vara så här på mitt ansikte, men det är liksom, det är inte så på mig. Och det är bara att inse. Men då tog jag då en sån här grönaktig concealer och la för att reducera det röda. Alltså. Och nu innan foundation så gick jag givetvis in med en concealer för att täcka återigen det här röda. Och detta är såklart en big cover. Foundationen heter ju såklart cover up. Givetvis. Jag har inte använt en sån här fulltäckande foundation på flera månader nu. Så det känns skitkonstigt och typ, alltså tjockt och kladdigt. Alltså detta är på riktigt obehagligt. Alltså vem ser ut så här? Det gör man inte. Och nu blir jag helt röd också. Det är väl produkten. Alltså det börjar rinna i mitt öga också liksom. Och givetvis ska vi gå tillbaka in med concealer och lägga under ögonen. Alltså jag har inte ens börjat på den här sidan än. Det är helt sjukt. Och när man gör en sån här jämförelse så förstår man verkligen hur mycket det var. Men det tänkte jag liksom inte på när jag höll på med den. Och nu så ska vi göra lite lite på den här sidan. Jag ska ta en annan concealer och bara täcka lite här. För att på de senaste dagarna har jag faktiskt inte ens använt concealer, knappt. Nu ska vi ta ett contour stick och contoura skiten nu i mitt ansikte. Och sen ska givetvis näsan contouras. Nu kommer det se väldigt skumt ut just för att jag gör alltså ena sidan så, men det här är det jag gjorde. Sen ska vi givetvis in med crème rouge. Wow! Snyggt! Nu ska vi sätta detta med ett löst puder. Och ni ska inte tro att vi är färdiga med basen här inte. Nej, vi ska gå på puderprodukter också. Så, vi börjar med en bronzer. Contour. Ish. Vi har rouge. Och givetvis så hade jag liksom löjligt mycket highlighter. Alltså jag hatar så här mycket highlighter. Alltså jag tror på riktigt att folk är alltså highlighterblinda. För att de använder så mycket och så förstår de inte hur det ser ut. Okej, det här är bara början. Vänta. Vi har ju det här också. Ett glow kit. Jag tror säkert att ni tror att jag överdriver. But this is
Some real stuff. Och nu på den här sidan ska jag bara lägga lite highlight här. Ska även gå in med lite puder här, bara för att matta ner lite. Jag kommer även ta lite bronzer. Sådär. Enkelt va? Nu så ska vi gå över till ögonbryn. På den här sidan ska vi använda en Anastasia Deep Brow Pomade i taupe. Och jag har ju verkligen inte gjort såna här insta brows på många månader nu, så att förvänta er inte mycket av mig nu. Så att basically så är det ju sniglar man vill åstadkomma. They're back. Så nu så ska vi gå in med lite concealer för att de ska bli snatched. De ska alltså bli skarpare än min framtid. Och trodde ni att jag var över där? Sitt ner i båten. Vi ska ha ögonbrynspuder också. Och sen så ska vi ha ett ögonbrynsgel. Och så går vi in med highlighter där också. Och hur gör jag ögonbrynen nu? Jag tar ett ögonbrynsgel. Så. Nu är det då dags för ögonsminket. Den här borsten har jag till mig kvarlevor av den rosa skuggan. Och lägger liksom i globlinjen. Och det jag gör nu är att jag ska ta lite concealer. Och sen så tar jag den här superglittriga, skimriga rosa skuggan och lägger över. Så blandar jag kanten lite med det rosa. Så nästa steget är eyeliner. Alltså jag har typ inte gjort någonting här än. Alltså den är knappt röd. Bärs kajal och lägga på vattenlinjen här. Och här ska vi ha vitt såklart. Mycket vitt. Och sen så ska jag ha vitt i glitter. Alltså på riktigt. Vi ska lägga lite här inne. Nu ska vi börja fransarna på båda ögonen. Och jag gillar att lägga mascara direkt när jag har böjt fransarna för att då liksom håller det bättre. Så att då ska jag göra det på en gång. Så jag tar lite av The Body Shop mascaran. Den fick jag ju i kalendern. Och sen Bad Gal mascaran. Jag gillar liksom att framhäva mina fransar. Tycker det är väldigt fint med mina naturliga, de är väldigt långa. Och när man lägger mascara så blir de ju ännu längre. Men det här är ju ingenting jämfört med vad vi ska göra på den här sidan liksom. På den här sidan är det inte lika noga med mascara för att jag ska ju givetvis ha fransar. Det är verkligen så här en never ending story på riktigt. Och jag hade inte på nederfransarna tror jag faktiskt. Men jag ska ha lite här. Wow! Okej, fransar. Jag har inte haft fransar på länge nu alltså. Vi får se om jag har kvar knycken. Ja, knycken är kvar. Mitt öga är ju inte van med det här whatsoever. Det börjar tåras i mina ögon nu. Alltså fattar ni grejen? Alltså vad är detta? Och nu så ska jag ha lite liten vinge bara så här på ytterkanten här. Så. Snabbt och lätt, snabbt och lätt. Nu börjar det faktiskt närma sig slutet och vi ska göra läppar. Så att på den här sidan ska vi givetvis använda en liquid lipstick. Och sen på den andra sidan bara lite läpppenna i min egen läppfärg. Alltså jag tror vi är klara nu. Just det, vi måste ju ha setting spray. Det här ska ju hålla tills jag dör. Aj. Alltså titta på detta. Det är ändå sjukt alltså. Att jag gjorde det här varje dag. Från det här då. Till det här. Alltså kära någon. Inget av det här är ju jag. Alltså bakgrunden är ju jag. Men alltså. Det är verkligen ett lager. Det är ett filter. Det här är ju jag. Bara att jag har gjort lite så här. Ja. Alltså den där glowen är ju. Alltså jag hade ju till mig värre än det. Det här är ju ingenting egentligen. Jag gjorde ju faktiskt så att jag tog produkt. Så. Och så tar man setting spray ni vet. För då blir det ännu värre. Eller vad man ska säga. Och sen. Ska det på ännu mer. Och sen, alltså givetvis är det inte så att jag bashar folk som sminkar sig så här till vardags. För jag gjorde det själv. Men jag har blivit till det här nu. I've changed. Så jag ville visa the difference. Och nu har jag såklart fått en sån här tofskant också. Alltså på riktigt. Vad har jag gjort för att förtjäna det nu också?
Jag tyckte verkligen att det här var så kul att filma, just för att själv se skillnaden på hur jag ser ut då och nu, och liksom hur jag känner mig jämfört med de olika sidorna, liksom hur jag mådde i den stunden. Så det här var då allt för den här videon. Tyckte ni om den, ta gärna och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och har ni inte skapat ett Google/YouTube-konto, gör det så att ni kan prenumerera. Jag hoppas i fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!